Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. HV71 tog en fin tre poängare hemma mot Malmö igår. Nu är det dagen efter och ni åker snart till Leksand. Oskar, ja, dina tankar om gårdagens match till att börja med? Jo, men det är såklart skönt med vinst. Vi behövde verkligen tre poäng igår, så det var skönt. Vi hittade ett sätt att vinna på även om vi inte gjorde vår bästa match den här säsongen. Så vi har lite att jobba på, men såklart skönt med en vinst. Och hur var det där sättet ni hittade, tycker du? Vad var det som gjorde att ni kunde knipa tre poäng? Ja, men igen, det var ju vi var effektiva när vi fick våra läger. Vi gjorde mycket mål och det ska man ju för att vinna hockeymatcher. Så det är klart, det kändes ju bra. Vi fick igång produktionen lite och alla bjöd in med det, men sen igen, vi måste skärpa till oss lite i försvarszon, för imorgon möter vi ett jätteskickligt lag, så det måste vi förbättra. Nu inledde målskyttet med en liten spinorama. Vad säger du om målet? Ja, men det var ju först och främst bra jobb av Tedenby i hörnet. Sen fick vi upp på backarna och backskott, och sen kom den utstöten ut till mig, och sen var det ju... Såg jag målvakt, det var lite borta där, så det var bara att vända runt och hoppas på det bästa. Den gick in, så det var såklart skönt. Mm. Inför Leksand imorgon då, det är en tuff bortamatch. Hur ser du liksom på Leksand som motståndare? Ja, men de har ju gjort det jäkligt bra i år och det går bra för dem. Och de har jätteskickligt lag offensivt, så vi måste vara redo från start och försöka göra vårt bästa och göra klart i försvarszonen, och då är jag säker på det. Vi kommer få våra lägen i anfallszonen, och då gäller det att sätta dem som vi gjorde igår. Ja, vad blir liksom viktigt för er i en match mot just Leksand? Ja, men då nyckeln blir ju att spela försvarsspelare. Vi får det för hantera det på ett bra sätt och hålla dem på utsidan. Och igen också bra i mittzon och är tajta och inte för långa avstånd emellan forwards och backar. Så det är viktigt att vår försvarsspel och mittzonspel funkar imorgon, för annars kommer det bli svårt att vinna mot Leksand i Leksand. Mm. Själv då, för egen del, Oskar, du får mycket förtroende, du får spela många olika spelformer och bära den här andra kedjan. Hur känns det för egen del? Ja, det är ju klart, det känns ju bra. Kul att få göra lite mål och lite poäng och så. Det känns ju alltid bra. Då får man lite bättre självförtroende och på så sätt hjälper det också laget. Så det viktigaste just nu är laget, och det är det vi alla tänker på. Så det spelar egentligen ingen roll vem som gör målen eller poängen. Det, vi ska bara se till att vinna hockeymatcher. Ja, vi kollar lite grann på det själv då. Vi hade Frans Nilsson här igår som är spelarutvecklare i Seattle. Som följer dig noga sådär, Oskar. Hur mycket kontakt har du med honom? Ja, men jag har jättemycket kontakt med honom. Han kollar på stort sett alla matcher, antingen live eller kollar efteråt. Och han hjälper mig på bästa möjliga sätt. Han är den största hockeyspelaren vi har haft genom tiden i Danmark. Så det är hur otroligt häftigt för mig att få jobba med en person och spela som han. Så det är, jag försöker verkligen att lära mig så mycket som möjligt av honom och lyssna på allt han har att säga. Det är klart, jag tycker också det har... Det har gjort mycket för mig den här säsongen, också därför jag spelar som jag gör just nu. Det är klart hans förtjänst också, man har haft honom och kunna lyssna på och jobba med. Ja, han har ju drygt 1000 matcher i NHL. Vad kan han komma med för typ av liksom, tips och råd till dig? Ja, men jag tycker ändå vi är rätt på något sätt lika i sättet vi spelar hockey på. Så han vet vad det handlar om, och han har spelat i NHL som du sa nästan 1000 matcher. Så han har en erfarenhet som inte går att få någon annanstans, och han vet vad han pratar om, och då gäller det för mig bara att lyssna och försöka exekvera så bra som möjligt och lära mig så mycket av honom som jag kan. Och liksom, du var inne på det att han är en av de stora i Danmark. Hur stor var han liksom när du var liten och sådär och växte upp? Hur mycket kollar du på honom? Ja, men väldigt mycket. Han var ju den första dansken i NHL att bli historisk på det sättet. Så det är klart, han är en spelare och person som man har tittat på hur länge som helst. Han var min stora idol när jag växte upp med min pappa där. Så det är helt klart, det är stort att jobba med honom, och det är något jag bara hade kunnat drömma om. Mm. Häftigt. Men nu sätter ni snart på bussen då, till Leksand. Ganska lång bussresa upp till Dalarna. Ja. Vad gör du på bussen, Oskar?
Det blir kanske lite Netflix och måste nog plugga lite idag med. Så det blir väl en blandning av Netflix och pluggande. Vad har du för läxor? Jag ska skriva lite gymnasiebiljetter på skolan, så det måste jag fixa lite grann. Stort lycka till, Oskar. Tack.